först ut är patrullens systrar som ska prova om Karins uppfinning förhindrar bråk under bilfärden. Mamma, vad ska vi någonstans? Nej, vänta, jag flyttar på den här så kan du se. Så, och vi ska hit bort. Om en timme. Om en timme, det är inte klokt. Då har jag pissat ner mig för länge sedan. Jävla kärring. Nej, så säger man inte till sin förälder. Gör man nej, inte. Men den moderna tiden husar, Marita. Det är fri uppfostran, har inte lärt dig det? Nej, jag har ju inte fri uppfostran, så det kan bli en klapp i arslet om du inte sköter dig. Nej, men... Ja, vad gott det var. Jag har varit hälften. Hälften? Ja. Men vad fan! Vilka jävla haggar det är! Du sa att vi skulle jobba och åka en sväng. Nu ska vi få det en mil. Nej, jag tror inte. Du kan dra åt helvete, morsan. Titta här, benen är vända. Nu är vi framme, ser du. Jävla kärring. Utvärdering. Tummen upp. Om fyra. Varför? Jo, det kan nog vara roligt för ungarna. Ja, så få käft på ungarna så kan man väl säga fyra då. Bra betyg från Gunnel och Marita. Come and take your jobs here. No, I don't think so. It's not grow up so much of job. This, you have a niveau. And I think we have problem just with the invasion from other countries. Right. And these people have no education to take job so much here. So at I think they must went back to Europe again and give me job. Somliga av dem som växer upp här spelar sina roller med smittande men kanske inte helt stilsäker entusiasm. Ser du någon svensk som kommer här så skjuter de direkt pistol, allt. Jag tror inte på. Jo, det tror jag på. Till exempel om det är någon som råkar här, vet. Så är det bara att dra upp telefonen i samtal. Kom här nu, annars är det kört. Stäng av telefonen så ser man om de kommer på en minut. Nu har jag bara talat om det här, det har varit mycket skriveri. Ja, det är bra nu alltså. Det är bara vi skojar att det är slagsmål och sånt. Det är bra på Rosengård. Det... Vad ska ni göra när ni blir stora då? Jag ska arbeta. Med? Jag ska arbeta med allt möjligt. Jag ska arbeta med taxi. Ja, taxi? Ja. Jag ska arbeta med något bra. Att min liv ska funka bra. Du sett att jag stör, men han ska bli en knarkare. Ja, vad ska du bli då? Ja, jag ska bli överdosare. Nej, jag bara skojar. Jag ska bli en taxichaufför. Nej, men jag tänker säga er. Jag ska bo verkligen i bokskogen. Där ska min framtid vara. Eller hur? Ja, det kan man tänka sig. Det är möjligt. Varför just i bokskogen? För det är bra. Det är mycket skog. Mycket skog, ja. Solen skiner inte så bra där. Brukar ni vara där då? Ja. Ja, såklart. Ja, det jag hatar i skolan då. Idag är jag sjuk, det är därför jag är hemma. Idag, jag hatar skolan. Fan, igår när man kom in i matsalen, för idag är jag sjuk, så jag vet inte vad det är för jävla bögmat idag i skolan. Men, igår när jag kom in, vad fan det äckligaste jag sett. Vi fan, kommer in där. Så är det kattspya med bajs, vem fan äter det? Inte ens en jävla bög äter det. Nu är det inget fel att vara det, men ja. Ja. Jag blir så jävla förbannad på skolan alltså. De kan inte laga redig mat och de vill att vi ska göra prov och sånt perfekt. Vi ska vara så här top notch, vad fan. Vad gör du bättre själv, kärringfitta som står och dömer oss. Jävla bög. Ja, och om vi inte får någon redig jävla mat, då kan få vi ingen energi. Då kan vi inte jobba, det fattar ju vem som helst liksom. Det är så jävla idiotiskt. Så är det jävla skolbögar. Eller jag menar inte. Ja. Det är vår lärare och klassen med resten. Och den andra femman är rätt bra. För de Anton och i alla fall. Ja. Och resten av de andra bögarna kan ju dra åt helvete. Typ. Förutom några. Alla lärare i alla fall förutom Anna då. Och kan dra åt helvete.
Ingen vill ha deras jävla undervisning. Nej. Och jävla skolmat. Det ges ju ed i mat då för fan. Hi, my name is Lennart Blad, and I'm from Gotland, Sweden. I intend to start a sex site on YouTube, where we talk about sex and maybe show some nice positions and maybe do some dancing, striptease. What do I know? I need some girls to help me with this and to get it real sexy and nice. Maybe you are the one that I'm looking for. I need one who can hold the phone, the camera, and maybe one that wants to play and have some fun. Need to be open and not so shy. Have a nice day. Ja, det är floskler. Järntvättade floskler. Det bara betyder att ni är järntvättade. Tyvärr, jag måste meddela det. Försörj er, det kostar pengar. Och världen blir inte bättre. Vi har 60 miljoner på flykt. Vi har en miljard som svälter. Tror ni att geografiska omförflyttningar räddar de här människorna? Nej, det är ett fel i världen. NATO krigar överallt. De gör ett erövringskrig runt om i världen. Du står för den liberala demokratin. Det är din politik det. Kasta kärnvapen, starta krig i Syrien, starta krig i Afghanistan. Bruh, look at this dude. Wait till you see the no. Alltså vi har så mycket olika trick och vapen i vår arsenal så att de här liksom borgerliga, mesiga, värdelösa skitpolitikerna, de vet inte, de står bara och gapar som fågelholkar, de vet liksom inte vad de ska göra. Ah, look at the top of his head!